12 mars 2016. Underbar morgon, underbar förmiddag på Yngern. Andersson. Hjärter där framme. Vi får kämpa på lite grann så vi kommer fatta de här. Vi har också för den delen. Jag har inte åkt på 3 år här, men åker som en... Ja, gud. Ja, känns det bra Bjarke det här? Kolla på den fina isen här, inte åka in på massa dålig is här. Ja, var det ungefär 3 år sedan du åkte, tror du? Ja, vi är på Södra Yngern här och isen får oss här bra. Kommer att mjukna. Hur många gånger har det blivit för dig i år då? Inte många.